Tjena! Tja, Swedaka och Bioshock. Ett lustigt jävla spel. Jag hade dödat någon jävla läkare här nere och stulit en nyckel av honom. Nej, var är ni? Var är ni? Var är ni? Nej, men så för fan, byt inte vapen! Jag hatar när han gör det. Oj, hur många är det egentligen? Ja, men så... Jag hatar att ljudet från den här jävla hagelspråkan hörs enbart i vänster öra. För det gör det hela jävligt mycket svårt. Jesus, jag är för fan ingen ammo. Okej, då kör vi den här ett tag. Jag behöver köpa ammo, killar. Tjejer. Ge mig... Fan, ligger du sära på benen för jävla äckel. Kolla, glitchad. Sorry. I'm flipping out here. Klåda. Jag vet inte alls vart jag ska. Nej. Jag går fram till vem fan jag vill. De här vill jag inte ge mig på att försöka hacka, för att de är väl... Woohoo! Alldeles för svåra. Ja. Och sen var jag punk. Ja, det var ju... Alltså, pengar är ju någonting som tar slut direkt i det här jävla spelet. Oh. Här har jag inte varit med. Ooh! Sounds like another tunnel collapse. Welcome to Rapture, the world's fastest growing pilot joke. Jaha. Nej! Oh, fan! Skräms inte för helvete. Kan fan inte hålla på så. Var den texten här nyss? Ja, det var här jag kom ifrån, så att det var den nog. Vem stönar? Vad fan pågår? I don't like this. Woo! Lilla flickan! Var det jag? Nej. Det händer saker väldigt ofta och hela tiden i det här spelet. Jag har inte sagt att jag ska göra henne illa, ditt fucking jävla rövhål. Det skiter i vad hon är. Jag ska vara snäll mot henne. Jag har barn själv. Och nu ska vi vara snälla mot barnen. Mm-hmm. Oh, cool hand jag har. Ja, men det säger ju fan sig själv att jag tänker rädda de här jävla tjejerna. Ja, men sluta vara rädd! Hur ska jag rädda henne då? Choose whether to rescue or harvest. Här, L. Jag valde rädda. Valde jag inte rädda? Ja. Ja, lilla... Va? Thank you. Thank you. Coolt! The path of the righteous is not always easy. Yes. The reward will become clear in time. Fan, vad häftigt! Det där gillar jag. Det var ju fan mycket bättre än i annars spelet. Those things may look like wee little girls. Vad ska hon? Hejdå.
Nej, nej. Ja. Nej. Okej då. Jag är jätteledsen, men jag lyssnar inte alls på vad du säger för att jag är helt inne i... Jag gillar nog inte det. Vad roligt. Nej, alltså jag orkar inte, hinner inte. Men det kommer jag använda den egentligen. Det är inte så jävla ofta där en massa som... Det här vet jag inte. Eevee, det är den jag använder för magi och så. Eller den här. Vi gör en sån. Japp, yep, den är bra. Kan jag inte köpa mer nu? Nej, fan också. Den här gillar jag ändå lite, den här Enrage. Nyfiken på den. Så, pojkar och flickor, då går vi vidare. Eller är det bara pojkar? Är det några flickor som tittar? Väldigt spännande. Vad har jag för... Okej, den. Och den. Så jävla sked på den. Åh, vad roligt. Ja, här. Så, nu har jag lekt färdigt. Så, här... Där, jag ser dig! Kom här, kom här! Kom här! Kom här! Nej, men vad fan, fel knapp igen! Så. Oh, där var någonting där. Vad stod där? Vad sa han? Måste jag döda den där jävla Big Daddy? Okej. Okay. Japp, vet ni vad vi gör? God mode. Nu kör vi God mode för att det här är... Fan ligger du så för? För det här är ingenting för mig alls. Det stod att jag skulle döda honom, va? Så att du... Då gör vi det. Wow! Johoho! Som om jag hade haft en chans här. Så skit då! Vad fan? Mr. Bubbles. Men... Jag räddar dig, flickan! Jag räddar dig! Ja, det här hade jag kunnat göra för evigt. Så lycklig jag känner mig. Så duktig jag är. Anytime! Anytime! Cause that's how I roll! Jag är så jävla snäll, så ni fattar. Men alltså, vad händer om hon träffar andra? Ska jag hjälpa dig upp, eller? Nej, hon klarar. Vad händer om hon träffar andra såna här? Jesus, jag börjar få ont om liv. Jag tror inte jag aktiverade God Mode, utan jag tror att jag klarade det ändå. Jag tror att jag spöade skiten av honom utan att köra God Mode. Fan vad jag är... grym! Jävlar, alltså ni som följer mig, jag förstår varför. Jag förstår verkligen varför. What the fuck, you can go fuck yourself, you fucking fuckhole who's fucking with the fuckiest fucker of the fuckaroo! Ja, vi kör vidare med machine gun lite till. Fast jag ska väl ha den här aktiverad. Okej, okay, det är väl in till höger där, ja, för att här har jag varit innan. Va? Big game? Vad snackar de?
Nej, inga såna jävla... Hack only. Fuck, jävla sköv, helvetes. Nej, vi... Wow! Fuck! Jag behöver den. Jaha, okej, okay, han sprang sig iväg. Det är någonting i dem nu, nej. Så ni! Fan, jag klarar det också! Är det spelet det låter eller är det här? Jag vet inte. Antingen är någon i lägenheten eller så... Alltså man vet ju aldrig vad fan man ska ha igång här. Jag vet inte ens om jag skitsamma. Var pilen? Var pilen? Vart ska jag? Nu är det ingen pil igen och jag har inte hört vart jag ska. Ska jag... här. Där. Nej! Nej, nej, nej. Ingen jävla... okej. Ja, kul. Jag har klarat en sak. Jag har klarat en sak, jag blir lycklig. Jag har klarat en sak, jag är cool. Känns skönt nu när förkylning och sådant börjar släppa för att man blir så jävla mycket piggare än vad man har varit innan. Hallå, är det någon här? Now you have the pleasure of Andrew Ryan's company. He's the one who built this place and he's the one who ran it into the ground. Nobody knows exactly what happened. Maybe he went mad. Maybe the power got to him. Ooh. Okej. Okay. Men vad fan, jag kom ner helt utan problem. Kan inte ni typ bara åka upp då? Helt utan problem. Swap chain upgrades. Nej. Ding. Whoops, pank igen. Så vanligt. Fan håller på. Var är pilen? Pilen är. Aha, okej, okay, jag ska. Så, nu kan jag väl inte komma tillbaka. Naja, vad fan, då går vi då. Ska ha... Nej, jag ska ha den redo. För där är någon där. Kolla! Varför flyter han inte upp till ytan? Där är en till! Jaha, det skulle vara att den sitter fast i tången då. Shit! Vem? Vad? Vill jag ens möta henne? Vill jag det? Vill jag möta henne? Det får ni se i den spännande fortsättningen. Nästa avsnitt. Nu ska vi göra som Pudan brukar säga. Don't forget to subscribe and like and share and do this and do that. Typ. Så att med ett glas huslån och skidricka så tackar jag för mig denna gången. Och så ses vi igen nästa avsnitt. När jag ska kasta ett par kalsonger på en gammal tant.